en av länets största näringsidkare. Vad ger en sån här dag och såna här veckor näringslivet i Västerbotten? Det är ju alltid, man får summera det man kommer hem, va? Men det, man får alltid vissa idéer och influenser. Sen träffar man ju mycket människor också. Det är ju, och temat är ju det gränslösa mötet, så att det, mötena ska man inte heller underskatta, att man träffar nya kontakter och annat. Vad känner du just inför temat då, just det gränslösa mötet? Vad tycker du om det? Nej, men det är en viktig del i det här. Alltså att för att vi ska kunna fortsätta utvecklas här uppe i Västerbotten, där är det jätteviktigt att vi träffar människor. Att vi är vana att utbyta erfarenheter och annat. Och vi har en ganska hög tekniknivå i norr som vi ändå kanske inte nyttjar fullt ut genom att vi inte samarbeta riktigt så mycket som vi kan göra. Vad tror du att ett sånt här arrangemang som Västerbotten på Grand betyder för länet? Det är ju svårt att säga, det här är ju bara en dag. Jag menar, det är ju hela arrangemanget i 3 veckor, så att det är ju väldigt mycket mer. Däremot tror jag att om man säger för Västerbottens del, så det är ju ett sätt att sätta Västerbotten på kartan. Viktigt för politiker och andra att säga att vi är aktiva i Västerbotten och vill utveckla och förändra.